Friheten i Kristus. Och vi ska läsa evangelietexten från Lukas 13 kapitel. En gång undervisade han i en synagoga på sabbaten. Där fanns en kvinna som hade plågats av en sjukdomsande i 18 år. Hon var krokryggig och kunde inte räta på sig. När Jesus fick se henne kallade han på henne och sa: "Kvinna, du är fri från din sjukdom." Och så la han sina händer på henne. Genast kunde hon räta på sig och hon prisade Gud. Men synagogföreståndaren, som förargade sig över att Jesus botade på sabbaten, sa till folket: "Det finns 6 dagar då man ska arbeta. På dem kan ni komma och bli botade, men inte under sabbaten." Herren svarade honom: "Hycklare, finns det någon av er som inte löser sin oxe eller åsna från krubban också på sabbaten och leder ut och vattnar den? Men här är en Abrahams dotter som Satan har hållit bunden i 18 år. Skulle hon inte få lösas från sin boja på sabbaten?" Dessa ord kom alla hans motståndare att skämmas, men folket glädde sig över allt det underbara som han gjorde. Det här är en väg i profil, en vägbana och 2 diken. Jesus botar. Hur svårt har inte vi att hantera det? Och som jag sa, det här är en väg i profil. Upphöjningen i mitten, det är den smala vägen. Och på en smal väg så är bredden av båda dikerna sammanlagt bredare än vägen själv. Och vi åker lätt ner i något utav de här dikerna. I det vänstra diket, där hittar vi synagogföreståndaren i dagens text. Han kan inte riktigt glädja sig över det Jesus gör. Han är ju egentligen inte emot helande, om vi ser på texten. Det är inte det som är frågan för honom, utan det är sättet det görs på, eller i det här fallet tidpunkten som är fel. I det här diket så vill man ha kontroll över Jesus, över Gud. De mänskliga tankarna väger mer än Jesu tankar. Det finns i det här diket protokoll och det finns manualer för det mänskliga livet. Och det som stör oss i detta dike är att Jesus inte följer de här manualerna man har. Och för de skriftlärda fariseerna så är Jesus ett stort problem. De tror att de har koll på läget, så de förstår inte när Jesus står framför dem och säger: "Du behöver min hjälp." Man kan säga att i det här diket så säger man så här: helande, ja, men på mitt sätt. Det finns 6 dagar när ni kan komma och bli helade, men inte på den 7:e. I det andra diket då, hur ser det ut där? Ja, där hittar vi de här överentusiastiska. Och de hittar vi också i texten, de jublande. De har inga som helst problem med att Jesus helar på en sabbat. Tvärtom, ju mer helanden, desto bättre är det. Här är det jubel, glädje och lovsång. Här har man inga förtryckta mänskliga protokoll eller manualer som binder tänkandet. Men samtidigt, om man tittar efter i det här diket, så ser man att i det här diket så präglas man av samma grundtankar, av samma grundproblem som i det andra diket. Det är bara att man gör det på ett lite annat sätt.
det ser lite annorlunda ut. Man har inte en färdig mänsklig manual som de skriftlärda hade. Man tänker så här. Eftersom det går att göra under på ett gudomligt sätt som Jesus gör här, så måste det finnas en gudomlig manual för hur man gör helande och under. Och så börjar man följa Jesus och så börjar man att studera Jesus för att se hur han gör. Vad är hemligheten? Och till slut så tror man sig ha klurat ut Jesu hemlighet. Och så kan man börja köra sitt eget mirakelrace. I alla tider, det är det märkliga, så har man kommit fram till ungefär samma slutsats i det här diket. Det är din tro som botar dig. För det är en sak man har hört Jesus säga några gånger. Och trots att skriften och verkligheten hela tiden säger någonting helt annat, så fortsätter de här personerna envist att upprepa den här tanken. Och det gör man än i denna dag, och man kommer att göra det framöver till Jesus kommer tillbaks. Och i slutändan kommer man i princip att säga detsamma som i det andra diket. Helande ja, och på mitt sätt. Här fastnar man i det gudomliga protokollet. Och ibland så kan man få höra när man pratar om saker och ting, så har jag varit med om det några gånger, att folk kommer fram till mig och så frågar de: känner du verkligen den heliga ande? Och när jag då frågar, vad är det i det jag har sagt eller gjort som skulle få dig att ställa en sån fråga? Så får jag inget svar. Därför att de förstår inte själva vad det är de säger. De förstår inte sitt eget tänkande, vad man är fast i. Men jag har uppenbarligen inte följt det gudomliga protokollet. Trots att jag inte är emot helande eller sagt någonting. Tvärtom. Jag har sett många helanden, många under i mitt liv. Hur ska vi hantera lidande, sjukdom? Ja, då måste vi ställa oss på den smala vägen och få rätt perspektiv på tillvaron. Och det perspektivet får vi till exempel när vi läser det Paulus säger i dagens episteltext. Nu blir det en väldigt stor såg jag. Men ni har den ju på sidan 1508 eller 1510, beroende på vilken tryckupplaga vi har. Och vi har hört den läsas också. Paulus målar upp det stora perspektivet. Jag menar att våra lidanden i denna tid ingenting betyder. Han säger att det finns lidande i vår tid. Men det kommer en härlighet som ska uppenbaras, och den ska bli vår, säger han. Och Paulus säger att skapelsen väntar otåligt på detta. Och han säger också att allt skapat har lagts under tomhetens välde. Och att det finns ett hopp om att även skapelsen ska befrias ur sitt slaveri under förgängelsen. Och vi är ju skapade, så vi ingår ju i det här paketet. Men det verkar att det är som Guds barn, när vi får det, så kommer även hela övriga skapelsen att få det. Och han säger att till och med vi som har fått anden som en första gåva, också vi ropar i vår väntan. Det är en tid av lidande och det är en tid av ropande. Jag gjorde en liten kort bildserie med tre bilder som illustrerar den här tanken som finns i Bibeln och som Paulus här beskriver. Paulus talar om våra lidanden. Den värld vi finns idag. Vi är bundna. Vi är plågade.
Men så talar Paulus om en härlighet som ska uppenbaras. Att i den här världen så händer någonting. Vi blir befriade från kedjorna. Och vi får ett hopp om att en dag så kommer någonting där framme. Och i den här tiden som vi lever i, då gäller Luthers geniala tes. Simul justus et peccator. Samtidigt rättfärdig och samtidigt syndare. Och det är så att jag har skrivit 100% efter varje. Så det är inte något så här yin och yang att idag har jag läst Bibeln 2 timmar. Så idag känner jag mig till 70% rättfärdig och bara 30% syndare. Och andra dagar så känner jag mig tvärtom. Det är inte så. Utan vi är både och samtidigt till 100%. Och i den här tiden, den här världen vi lever i, så har vi alla möjligheter att få be Gud om befrielse från sjukdom och lidanden. Men vi har inga löften i Bibeln om att vi alltid kommer att kunna få det. Men vi uppmanas att be om det. Men läser vi Nya testamentet så talas det mer om att en kristen ska lida, slita och kämpa den goda kampen. Och slutligen så ska skapelsen nå en härlighet som vi inte kan föreställa oss. Vi vet inte hur det blir. Och då kommer den här tidens lidanden och svårigheter att blekna bort och försvinna. Och Paulus säger att lidandena som man har i den här världen ingenting betyder jämfört med det som komma skall. Det är ganska stora ord. Det är ganska starka ord. Svårt att tro det, för att vi kan uppvisa en ganska hög grad av lidanden hos människor. Och ska de svåra lidanden som människor utsätts för idag inte vara någonting jämfört med härligheten? Det är svårt att tro, men Paulus säger så. Googlar man på ordet frihet så får man 14,5 miljon träffar på svenska. Skriver man freedom, det engelska ordet för frihet, ja, då får man 1 miljard 260 000 träffar. Eller 1,3 miljarder nästan. Och då tänkte jag så här, vad säger Mr. Google om vad frihet är? Jo, slår man på nätet så står det så här. Frihet är rätten att tala, tänka och agera som man vill. Den kan anses vara negativ genom avsaknandet av lagar eller positiv genom lagar som ger en möjligheten att använda sin frihet, till exempel lagen om mänskliga rättigheter. Är inte det fantastiskt? Den positiva friheten, där finns det lagar som man kan luta sig emot för att hävda och använda sin frihet. Nu syns det ju lite svagt där. Men ni ser att en skog, va? En vacker skog. Superfotoshoppad bild. Men så här kan det vara ibland. Vad brukar vi kalla naturen för? Vad brukar vi säga när vi ser någonting sånt här? Även icke-kristna. Man brukar använda uttrycket Guds fria natur. Visst har vi hört det? Guds fria natur. Och då brukar man sätta det i motsats till vår mänskliga värld, där vi verkligen är bundna och ofria och allting. Men när man kommer ut i naturen, då är det Guds fria natur. Och det här är ju egentligen rätt märkligt, eftersom naturen gör det mest lagbundna man kan tänka sig. Det är ju fruktansvärt lagbundet. De här träden, de står och är träd. De är tallar och björkar. De är blad. Fjärilarna flyger omkring. Och de gör exakt
det de är bundna att göra. Och det är där friheten finns. Just därför att naturen fungerar som den är tänkt att fungera. Just lagbundenheten är nyckeln till dess frihet. Men vi människor, vi är inte fria just därför att vi inte fungerar som vi är tänkta att fungera. Vi läser i första Moseboken, i första kapitlet, hur människan är tänkt att vara. Det står att Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Guds avbild. Om vi nu tittar på oss själva så är det inte mycket till Guds avbild. Eller om man tror att Gud är som en människa, då är det en väldigt fruktansvärd Gud man har framför sig. Bibeln lär oss att vi är fallna. Och verkligheten, det är det största beviset för att syndafallet faktiskt har ägt rum en gång i historien. Det är inte en produkt av evolutionen. Det är någonting som har hänt. Något som har gått fel. Och har vi inte läran om syndafallet klara för oss, då blir Jesus fullständigt obegripligt. För talar man om frihet så innebär det att någonting är bundet. Och detta bundna behöver befrias från det man är bunden av. Det här citatet från nätet som jag visade tidigare, så stod det att det är en positiv frihet om den är knuten till en lag. Och som kristen så har jag faktiskt en lag att falla tillbaka på. Galaterbrevet 6:2. Bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Om man bara läser det här som är normalt med våra religiösa glasögon läser, så låter det som att oj, jag ska göra det goda för att kunna uppfylla lagen. Men det är ju inte så. Kristi lag fungerar precis tvärtom. Den här Kristi lagen, den kan jag ta hjälp av. Det stod ju att ett exempel om en lag som var positiv, det var mänskliga rättigheter. Den kunde jag ta hjälp av för att hävda min frihet. Och på samma sätt så kan jag ta spjärn mot Kristi lag när jag anklagas i mitt samvete. När synden, när djävulen anklagar mig för mina synder och mina brister, så kan jag ta spjärn mot Kristi lag och peka. Skulden är betald. Jag kan peka på korset. För mig gäller Kristi lag. Den som står utan gärningar men tror på honom som gör den ogudaktige rättfärdig, han får sin tro räknad som rättfärdighet. Hur svårt har vi inte att få in det i? Jag har en tillräknad rättfärdighet. Någon annan har gjort det jag skulle. Och hans seger får jag med tillräknad. Kristi lag bygger på det Gud gjort för oss i Kristus. På korset. Och där finns din frihet. I Kristus. I Jesus. Utanför dig. Allt du behöver göra, det är att tro att det är sant. Och om du tror det, så kommer du att få en tillräknad rättfärdighet. I Kristus så är du fri att göra det goda. Inte för att du själv ska bli bättre eller god. Inte för att du ska behaga Gud och vinna poäng. Utan för att dina medmänniskor behöver dina praktiska
insatser, oavsett om du känner för det eller inte. Jesus, han får sina motståndare att skämmas. Skulle hon inte få lösas från sin boja på just vilodagen, på sabbaten? Och idag så är det ju söndag. Det är de kristnas vilodag. Så varför inte ta chansen att be Jesus om hjälp för något du behöver hjälp med idag? Eller varför inte be Gud väga dig på sin våg? Och om du väger för lätt så kan du behöva Guds hjälp att ta itu med någonting i ditt liv. Det kan vara synder på olika sätt. Vilodag innebär ju vila, det hör vi på ordet. Men det kanske är så att du håller på att somna in fullständigt. Du håller på att somna bort ifrån Gud. Du håller på att somna in dödens sömn. Men vad du än bär på, så gå till Jesus. Han kan hjälpa. När vi läser dagens texter så ser vi att folk blir befriade på olika sätt. I den gammaltestamentliga texten så möter vi en kung som ska dö, men han får 15 år extra. I evangelietexten så har vi en kvinna som behövde bli fri från en sjukdom. Och i brevtexten så har vi Paulus som ger oss de stora perspektiven på allting. På det som var och det som är nu och det som kommer. Men vad du nu än bär på, så gå till Jesus. Han kan hjälpa. Han kan befria. Bara i honom så har vi befrielse. Och hur passande är det inte då att Dennis leder oss i syndabekännelsen?